Sedan starten för 22 år sedan har Bingolotto och Folkspel sett till att föreningslivet har tjänat 15,6 miljarder. Bland annat har fotbollsklubbarna i Sverige tjänat 6,6 miljarder. Klubbarna inom Svenska Korpen 93 miljoner. Klubbarna inom Svenska Handikappsförbundet 90 miljoner. Klubbarna inom Svenska Bilsportsförbundet 97 miljoner. Du är med och skapar ett bättre Sverige.